There's not a thing that I can get from you. Boy, I don't need that much. How can I tell you what I want to do? I never needed you to give me things. Hej och välkommen till ännu en liten vlogg. Ja. Idag ska ni få hänga med oss när vi har ett litet kvällsmys. Ja, det är fredag. Det är fredag, så vi ska ha fredagsmys. Vad ska vi göra nu, grabbar? Tjena godis! Ja! Och så ska vi köpa lite macka. Ja. Och så får vi åka ut med båten. Si. Det var inte gamla varor. Men man får inte ta i lådorna. Ja, titta! Vill jag ha? Ja. Hos. Nej. Ja, du. Mm-hmm. Det blev så. Det blev så, ja. Nej. Aja baja. Loke, kolla här. Här är godis till dig. Här är en nappflaskegodis. Du är lite av en bebis. Nej, jag är inte det. Vi ska bara hämta båtnyckel hemma, för att vi hade tydligen glömt den. Nu kan få med båtnyckeln. Det är relativt bra att ha med sig den. En fördel. En fördel, ja. Man kan få igång den här jävla här. Komma in på brygga. Kom in på brygga och få igång båten. Det är så jobbigt, vi måste simma dit. Ja, så får vi inte gå in båten efter det också. Nej, det är skit. Liksom simma igång den. Ja, det är tufft. Har ni sett där borta då? Jag har säkert läst massa om det. Det är sjukt, vad en bror håller på att bygga en ny väg över järnvägen här. Och igår så rasade hela bygget. När de var på att gjuta den. Mm. Och det lät, alltså, vad har vi typ en kilometer hit? Och det lät ju liksom hem till oss. Ja, så att jag hörde en hög smäll när jag var ute. Ja, det är helt sinnesrubbat faktiskt. Ja, det var lite läskigt. Ingen allvarligt skadad dock. Nej. De är bara, eller, ingen livshotande skada. Nej, det var allvarliga skador, men det var inte livshotande. Och det... Det är ju skönt i alla fall det. Ja, det är ju sjukt med tanke på hur fan... Ja. Det blev. Ja, verkligen. Nu ska vi åka båt och ha kul. Ja. Ja. Är ni redo? Där får jag inte parkera. Ja. Det har vi. Där kan jag inte parkera. Nej, nej, jag åker bort och parkerar hela livet då. Är ni redo då, grabbar? Ja. Vilken fin flytväs ni har. Mm. Se, Nils. Har du fått en ny flytväst? Vänta Nils, ska vi knäppa den här först? Vänta Nils, men det är Nilsson, helt rätt, vi ska knäppa den här först. Visselpipa. Ja, den, när ska man använda den? Pipa. Ja, men när ska man använda visselpipan? Jag vet inte. Nej, om man är i fara. Nej, det är riktigt fara.
Han sa att det finns en knapp. Det går inte riktigt som planerat. Vi sitter fast. Nej, det är motorn i... Ja, i sanden helt enkelt. I sanden? Tror jag det här vi gör. Eller så får han inte bara upp motorn. Vi måste fälla upp den för att komma in till land. Det är motorn som vi kan lägga till här inne. Men den jävla fick. Okej, vi sitter inte fast. Men vi måste få upp motorn för att vi ska kunna lägga till. Och vi hittar inte knappen. Det var ju sämsta. Det är en burk med godis där i. Ja, jag kände den. Nu ska vi alltså... Ja, vi har åkt båten från hemma från oss. Ut till ett ställe som heter Brunnsvik. Och Brunnsvik är också stället där vi ska ha bröllopsfesten. Efter ceremonin. Vi var här tidigare idag. Och kollade lite grann. Och då var det så himla mysigt. Och pojkarna tyckte att det var jättemysigt att leka, så att då bestämde vi oss för att ta med oss lite picknick. Och äta lite middag. Ja. Det här har alltså varit Brunnsvik folkhögskola. Inte riktigt 100% säker på hela historien bakom. Men nu är några lokaler de så helt tomma. Vissa används som något kontor, tror jag. Vissa av dem, som den här lokalen som vi ska vara i, har de ju lite till uthyrning. Mm. Sen är det en liten del som används som flyktingförläggning. Och ja, det är lite olika. Som sagt, lite gott och blandat, men det är otroligt vackert här. Men om ni ser så är det fantastiskt. Det är som alltså, ett litet samhälle. Liksom. Jag vet inte hur många röda små hus det är alltså. Ja, det är inte så små hus. Hej, okej, de är rätt stora. Det är ett väldigt fint liksom, område att vara i. Och det som är väldigt roligt. Nu är klockan, jag vet inte vad är klockan nu, 6:30. Ja, något sånt. Och jag är menar, solen det är väldigt precis. Ljust och fint långt in på kvällen liksom. Så här uppe, i den här byggnaden här, är där vi kommer ha bröllopsfesten. Ja. På översta planet. Mm. Fredagsmys, hörru. Kan du läsa vad som står på där då? Dongs. Did. Dongs did. Mm. Vad står det mer då? Det är jättemycket text. Mm. Hörru. Tinoli. Det fyller upp. Där får en dings. Okej. Okay. Och där är gongs. Där får man en kex. Då är det sån... Då är det så. Jaha. Coolt. Mm. Så. God du är. Det här är alltså lokalen som vi ska vara i. Och det var faktiskt en kille som kom hit som gick in här nu. Så jag tänkte att vi kanske kan gå in och kolla lite grann. Titta.
Ja. Så här ser alltså den stora salen ut som själva bröllopsfesten ska vara i. Så kolla liksom, hela taket är full med så här jättefina kurbits. Stor fisar. Och sen den här liksom öppna spisen. Du får ställa dig där för att se. Den, det syns inte riktigt hur stor den är. Som sagt, den är ganska stor. Så då har ni fått en liten smygtitt på hur bröllopslokalen ser ut. Det var ju, han var jäkla flit. Det är ju ändå var här när han hade nycklarna hit. Men nu bankas det och går ner mot båten igen. Och åka in mot stan. För så där är Nils humör just nu. Och vi, ja, det börjar bli dags att åka hem helt enkelt. Då ska vi se om båten ligger kvar då. Eller om någon har varit och hämtat den. Den är kvar. Nu hade vi tur, eller hur, Loke? Och vad ska du och Nils göra nu då? Bada! Jag vill inte simma. Nej, inte än. Men du lär dig snart. Ja! Hur var det där då, grabbar, att bada lite? Bäst place. Bäst? Att bada. Ja, nu har vi badat färdigt. Att bada mera. Var det skönt, Nils? Var det varmt eller var det kallt? Ja. Ja. Ja, okej. Okay. Sådär då, nu är vi på väg hemåt efter lite snabb bad. Var det skönt? Och nu är det så här, det har blivit i princip helt vindstilla. Så nu ligger sjön så här grymt fin. Ja, det gör inte så ont att ligga och småputtra lite. Nej. Riktigt gött. Men hur ser du? Hur högt upp har du de där? Vi ser. Kolla här. Ser du dig själv nu? Nils. Ser du tokig ut eller? Kom här. Och han springer bara iväg. Så, då har vi parkerat Bettman där borta. Ja, nu stänger jag den här. Ja, okej. Okay. Då är det bäst jag går. Vi får löpa efter vår son där borta någonstans. Det brukar vara så. Så, nu är det väldigt lugnt och tyst tillbaka. Nu är det bara en Spiderman-huvud som syns där, ser jag. Ja, lite. De bara så här, han pikar bara. Nej, för att grabbarna ville jättegärna sova hemma hos sin farmor och farfar och sin faster och min syster som är uppe på besök. Ja, så då vi skjutsar hem dem dit, ja. Så de ska få sova. Så ska vi bara ha lite myskväll. Ute på altanen, för det är jättevarmt fortfarande ute. Så vi tända lite ljus och sånt. Ja, prata bröllop. Prata bröllop. Typ som alla, typ andra, som kallar. Alla andra kallar. Så jag är så jädra taggade på det här. Ja. Det kommer så här glömma. Det var ju helt sjukt att vi var ute, ja, i Brunnsvik nu. Och var, han råkar vara där och skulle vara där typ 5-10 minuter. Ja. Och typ mäta upp någonting. Så det var ju skitkul att vi fick komma dit och se den. Men det kommer kul att ni fick se den. Komma mer videos här om det här, ja, och alltihopa. För men vi kommer göra dem lite så här. Det, alltså då vi kommer nämna det i vloggar och sånt här. Om vi sitter och planerar eller någonting sånt där. Sen kommer vi göra så specifika bröllopsvideor också. Att så här, nu ska vi göra såna här och såna här skyltar till exempel. Som vi ska ha utanför. Ja, så får ni hänga med på det i en video. Ja. Men så kommer det vara mycket, mycket bröllop i vloggarna också. Såklart. Så, och tack så jättemycket för all kärlek vi fick i date-videon där. Det var så mysigt att läsa. Jättekul. Och sen var det någon som skrev att jag har gått, så ut som jag har gått ner i vikt. Och jag är så kär i den personen nu.
För så är verkligen inte det fallet. Inte. Är snarare andra hållet. Men har du pikat på? Jag har vågen har stått på 118. Men jag brukar säga att jag väger 115. För ibland är det lite lägre, ibland lite högre. Det beror på hur mycket han har bajsat. Ja, precis. Kan vara en bra skitning, en bra natt. Ja, fan, då är jag snart ner på 90 kilo. Men vi har sagt det, september, då börjar hård träning igen för att komma i och vara skitsnygga till bröllopet. Ja, komma i kläderna som vi ska ha, alltså. Inte bara komma i. Samma här, jag har också några kilo. Jag måste gå ner, måste inte, men jag vill gå ner dem. Ja. Det är mamma kilo som är kvar. Ja, jag har lite pappa kilo kvar. Så tack så mycket för att ni hängde med på vår lilla fredagsmysvideo här. Hoppas det var ni riktigt mysigt. Ja, det var jättemysigt. Härligt med båten. Så vill ni se fler såna här videos när ni bara har typ fredagsmys eller lördagsmys eller torsdags skön gung. Vad betyder det? Jag vet inte. Nej. Men vill ni se mer såna bara gos videos här, så får ni gärna slänga en tumme upp och kommentera henne. Och prenumerera om ni inte redan gör det. Syns i nästa video. Hejdå. Hejdå. Yeah.